Hej och välkommen till ännu en ny video. Och den här gången på svenska. Jag publicerade nyligen en video på engelska, The Ultimate Aurora Settings, som handlar om hur man ska tänka för att få till de absolut bästa kamerainställningarna när man ska fota norrsken. Jag fick massor med förfrågningar om att snälla gör den här videon även på svenska. Och självklart så fixar vi det. Den här videon kommer att handla om hur jag tänker och hur jag gör när jag fotar norrsken. Och jag önskar så mycket att det fanns ett enkelt svar, att det fanns en universell inställning man kan använda sig av så alla skulle kunna få superbra bilder på norrsken. Men tyvärr är svaret inte så enkelt. Det finns ingen Ultimate Aurora Settings, tyvärr. Utan man måste lära sig att läsa och förstå norrskenet, hur norrskenet agerar här och nu. Och jag kommer göra allt jag kan för att vägleda er hur man ska tänka, så att även ni kan få riktigt bra bilder på norrsken och på egen hand lista ut vilka är de bästa kamerainställningarna. När vi pratar om att fota norrsken så måste vi komma ihåg att vi har en stor utmaning. Och det är att vi kommer fota någonting i nästan totalt mörker. Oftast är den enda ljuskällan vi har själva norrskenet. Och om vi har tur kan vi ha en måne som hjälper till att lysa upp förgrunden lite grann. Så den absolut största utmaningen vi har, det är att få in så mycket ljus som det bara går till vår kamera. Det kommer vara den huvudsakliga utmaningen, det huvudsakliga strävan att få in så mycket ljus som möjligt till kameran. Och för att tillföra så mycket ljus som möjligt till bilden så har vi tre parametrar vi kan spela med. Vi har ISO:n, vi har bländaren och vi har slutartiden. Och om jag går igenom de tre parametrarna väldigt ytligt, väldigt enkelt. Så ISO:n. Ju högre ISO, desto mer ljus får du i din bild. Väldigt enkelt förklarat. Bländaren. Ju större bländare, desto mer ljus kan gå genom kamerans lins och exponera din sensor. Och slutartiden. Ju längre slutartid, desto längre tid kommer det bli sensorn exponerad för ljus. Vilket kommer ge mer ljus till din bild. Så när vi pratar om det på det här sättet så låter det väldigt, väldigt enkelt. Hög ISO, stor bländare och lång slutartid. Men tyvärr är det inte riktigt så enkelt. För man kan inte hantera de här tre parametrarna precis hur som helst, hur man vill. Utan man måste ta hänsyn till att det finns begränsningar. De här tre parametrarna påverkar även varandra. Och sen måste man även ta hänsyn till vilken kameralins har jag att tillgå. Hur hög ISO klarar min kamera utav. Så för att veta det så måste man gå in lite mer i detalj om de här tre olika parametrarna. Och om vi börjar med ISO:n. Vad är ISO? För att förklara det här enkelt, så som många känner till så är ju ISO ett begrepp på hur ljuskänslig en gammal filmrulle är när vi fotade med analoga kameror. Och jag menar, numera fotar vi med digitala kameror och vi har ju inte olika ljuskänsliga SD-kort. Så vad tusan är ISO? De flesta kameror idag, de har ett grundvärde på ISO 100. Och då menar jag att har du kameran inställd på ISO 100 så har du oftast en signal som går från kamerans sensor till vart bilden blir processerad som är orörd. Du har en ren signal. Och ISO 100 kommer därmed ge dig absolut bästa möjliga bildkvalitet och oftast också störst dynamiskt omfång. Om du boostar din ISO, du höjer ditt ISO-tal, så kommer du få mer ljus till din bild. För kameran kommer att boosta signalen som går från kamerans sensor till processorn.
Och det kommer inte bara medföra mer ljus, det kommer även ge dig mera brus och det kommer även ge dig en förlorad bildkvalitet. Hur mycket bildkvaliteten blir förlorad och hur mycket mer brus det kommer ge, det varierar jättemycket från kamera till kamera. Så med andra ord, man kan inte bara höja ISO:n för att tillföra sin bild mera ljus. Det finns en gräns och det kommer även ha en baksida. Och hur ska vi då veta hur mycket behöver vi höja våran ISO? Hur mycket är lagomt? Hur mycket är för mycket? Och för att veta det så måste vi ta hänsyn till de två andra inställningarna. Till slutartiden och till valet av bländare. Så om vi då hoppar över till bländaren. Vad är en bländare? Bländaren, som vi pratar om den när vi säger till exempel f2,8. Det är ett fysiskt mått på hålet genom kamerans lins. Hur stor är själva bländaröppningen? Och ju större bländare, desto mer ljus kommer kunna gå genom kamerans lins och träffa din sensor. Så ju större bländare, desto mer ljus. Men hur stor är då en nog stor bländare? Hur stor bländare behöver man? För att veta det så måste man också ta hänsyn till de två andra inställningarna. Hur hög ISO kommer vi ha och hur lång slutartid kommer vi ha? Så det är inte helt enkelt att svara på bara rakt ut, utan man måste hela tiden tänka på alla tre inställningarna tillsammans. Och för att veta det så får vi nu raskt hoppa över till slutartiden. Och slutartiden är kanske den parameter som är enklast att förklara. Ju längre slutartid, desto mer ljus kommer under en lång tid att exponera din sensor och du kommer få en ljusare bild. Men då kan man ju snabbt fråga sig, vad är då en tillräckligt lång slutartid? Och kan en slutartid bli för lång? Och där är det samma sak. För att svara på det så måste vi veta vilken bländare kommer vi använda och vilket ISO-tal kommer vi använda. Och om man då tänker med tanken, hur ska vi börja? Hur ska vi tänka? Vilken av de här tre inställningarna ska vi ge prio nummer ett? Vad kommer att avgöra vilka inställningar vi kommer ha på de övriga två parametrarna? Och för att klargöra det så tänkte jag beskriva några olika scenarion. Hur norrsken kan se ut, hur norrsken kan bete sig. Och på det sättet försöka förklara vilka inställningar man ska välja och vilken av de här tre inställningarna som kommer vara den huvudsakliga bestämmande inställningen, vilken man ska ta hänsyn till. I de allra flesta fall när man ska fota norrsken, man ger sig ut, man har en klar himmel och man står där och väntar på att norrskenet ska visa sig, så kan det oftast vara så att allting börjar med ett ganska lugnt norrsken. Det kan vara en grön regnbåge som bara står väldigt, väldigt still på himlen. Den är inte så stark och den rör sig heller inte så fort. I ett sånt läge så är det ganska okej att använda en väldigt lång slutartid. Och då är det i min mening slutartiden som är nummer ett. Det är den som bestämmer vad vi ska ha våra övriga inställningar på. Och vad är då en ganska lång slutartid? Det beror helt och hållet på också vilken brännvidd du fotar med. Har du en vidvinkel, så att du fotar kanske från 12 upp till någonstans kring 24 mm, då klarar man sig oftast ända upp till 16, kanske till och med 20 sekunders slutartid. Men längre än så, då kommer du att se stjärnorna på himlen. De kommer inte vara runda, de kommer bli som streck. Och varför det blir så är för att planeten jorden rör ju faktiskt på sig och stjärnhimlen flyttar sig betydligt snabbare än vad man kan tro. För våra ögon ser ut som att stjärnorna står still, men fotar du med en slutartid längre än 20 sekunder så kommer du se när du zoomar in att stjärnorna kommer vara som streck. Och har du en lite längre brännvidd, säg att du börjar närma dig kanske en 28 eller 35 mm eller fotar norrsken med upp mot 50 mm, ja då måste du hela tiden korta din slutartid. 35-50 mm, då kanske vi pratar om 8-10 sekunder som max. Så det måste man också ta hänsyn till. Men om vi förutsätter att de allra flesta fotar norrsken med en lite vidare lins,
så kan vi grovt säga att 20 sekunder, det är gränsen, inte mer än det. Så när norrskenet är svagt, sätt en längre slutartid och du behöver inte ha en onödigt hög ISO. Men sen hänger det också på vilken storlek på bländaren vi har. Fota alltid norrsken med den absolut största bländaren. Och i sånt här läge, vart du kan använda dig av en lång slutartid, då går det även att fota norrsken med till exempel ett zoomobjektiv som har en bländare på f4 eller på f2,8. Ju större bländare, desto bättre, för att då kan vi hålla ISO:n låg och vi kan få en bra bildkvalitet och vi behöver inte ha onödigt lång slutartid. Men det går att fota norrsken även med en f2,8 eller f4.0 objektiv. Och om vi då tänker oss ett scenario vart norrskenet blir lite starkare. Det är inte längre bara en svag grön strimma på himlen, utan det blir lite starkare och det kan även nu börja röra lite grann på sig. Då vet vi alla att fota någonting som rör sig kräver en kortare slutartid. Så återigen är det slutartiden som bestämmer vilka de övriga inställningarna ska vara. Och hur kort slutartid vi behöver, det måste vi lära oss att läsa ut av från norrskenet. Hur pass mycket rör sig norrskenet? Men generellt kan jag säga att någonstans mellan 6-8 sekunder, möjligen upp mot 10, kan vara lagomt om norrskenet rör sig, men det rör sig inte jättesnabbt. En för lång slutartid kommer medföra att allting bara blir suddigt. Det blir bara en grön smet över hela himlen. Och sen om vi pratar om slutartiden som så, att vi måste ha en kortare slutartid, så kommer det även att kräva en större bländare eller och ett högre ISO-tal. För samma mängd ljus måste ju fortfarande komma in. Och det här låter lite baklänges, men det är lätt att tänka att när norrskenet blir starkare, ja, då går det ju verkligen bra att fota med till exempel ett zoomobjektiv med en bländare på f4 eller 2,8. Men det är precis tvärtom. För att kompensera den kortare slutartiden som krävs just för att norrskenet rör på sig, så måste vi ha en större bländare. Så det hjälper inte att norrskenet är starkare, för är det starkare börjar det ofta att röra på sig och då måste vi ha en kortare slutartid. Så jag vill påstå att i det här läget är alla objektiv med en bländare på f4, de är ute ur leken. Du behöver ha minst 2,8, men gärna större, gärna 1,4 eller 1,8. Och när vi då har hittat den perfekta slutartiden för just det här ögonblicket, säg att det blir kanske 6 sekunder. Och vi fotar med den största bländaren vi har, ja, det är ju det sista vi har att spela med, det är ju ISO:n. Och här är det lite lurigt, hur mycket ska man kompensera med ISO:n? Ska man kompensera ISO:n hela vägen upp så man får den ljusmängd man önskar, eller ska man lugna sig lite före på en ganska lagom nivå? Det här beror helt och hållet på vilken kamera du har. Många kameror idag klarar att fota på väldigt höga ISO-tal och de kommer generera väldigt lite brus och du kommer fortfarande ha en jättebra bildkvalitet. Men med vissa kameror kan det vara bättre att inte höja ISO:n för mycket. Du kanske bör hålla dig under 2000 oavsett vad, och om bilden blir för mörk så kan det vara bättre att justera ljuset i efterbearbetningen när du redigerar en råfil, än att du höjer ISO:n onödigt mycket och får en herrejösses massa brus. Så hur mycket man ska kompensera med ISO:n, det hänger på vilken kamera man använder. Och det är någonting man får prova sig fram. Är det bättre att höja ISO:n fullt ut i kameran, eller är det bättre att justera det sista ljuset i efterbearbetningen? Och om vi då tänker oss ett tredje scenario, det scenariot när det verkligen börjar bli roligt. Norrskenet blir riktigt, riktigt starkt. Det börjar röra på sig väldigt, väldigt fort. Och du kan även se färger som till exempel rosa och lila. Nu vill jag påstå att nu är även objektiv med en bländare på 2,8 ute ur leken. För nu måste du ha så kort slutartid som möjligt. Är norrskenet riktigt, riktigt starkt och du kan se lila och rosa, då kommer du även se att norrskenet inte längre är som en båge som rör sig. Det kommer vara mer som stripes som flyttar sig väldigt, väldigt fort över himlen.
Det är någonting som kommer och går på olika ställen på himlen hela tiden. Så här måste du ha en riktigt, riktigt kort slutartid. Ju kortare, desto bättre. Och jag vill påstå, gör allt du kan för att komma under 3,2 sekunder. Kanske till och med under 2 sekunder om norrskenet rör sig riktigt, riktigt fort. Så här måste du ha absolut största möjliga bländare. Och f2.8, det funkar inte mer. De objektiven är också ute ur leken. Här krävs 1,2, 1,4 eller 1,8 om du vill ha en bra bildkvalitet. Och i det här läget så är jag personligen också beredd att gå kanske lite onödigt högt på ISO:n. Men jag gör allt jag kan i det här läget för att få ner slutartiden så kort som möjligt. För att få en klar bild på ett norrsken som rör sig jättefort, då är det helt avgörande på slutartiden. En aningens för lång slutartid och alla färger kommer bara vara ihopsmetade. Så slutartiden är även i det här läget det absolut viktigaste. Och kompensera med så stor bländare som möjligt. Och här kan du även gå på lite hårdare med ISO:n bara för att tjäna på att få en lite kortare slutartid. Det kommer ge dig ett så pass mycket bättre resultat. Så tänk igen slutartid. Sen använder du ISO:n för att kompensera. Och när vi då fotar norrsken, när vi har det här riktigt, riktigt starka norrskenet som rör sig väldigt, väldigt fort. Som jag nämnde tidigare, så när du ser rosa och lila så står norrskenet väldigt, väldigt sällan still. Det rör sig ofta och väldigt, väldigt fort. Och oftast så är det så att ett norrsken kan vara en grön hinna, nästan en liten grön dimma som är över mer eller mindre hela himlen. Och framför den gröna hinnan så kan du ha starkare partier av grönt som rör sig runt väldigt, väldigt snabbt på himlen. Och framför det, det har du de lila och de rosa partierna. Och de partierna visar sig oftast som vertikala linjer som kommer och går så här jättefort över himlen. Och jag sa tidigare att i det här läget så är zoomobjektiv med en bländare på 2,8, de är ute ur leken, för att du behöver ha en riktigt, riktigt snabb slutartid. Och varför är det så? Jo, i det här läget när du kan se till exempel rosa och lila, så har du en för lång slutartid, låt oss säga 6 sekunder, så din kamera kommer att registrera på ett specifikt område på bilden, så kommer din kamera registrera grönt mestadels av tiden. Säg att det registrerar grönt i 3 sekunder och sen kommer det ett parti med lila och rosa och passerar förbi bråkdelen av en sekund. Och sen fortsätter din kamera att registrera grönt, grönt, grönt. Så fast du ser rosa och lila med dina ögon väldigt klart, så när du sen tittar på bilden så kommer du mestadels att bara se grönt. Det rosa och det lila, det kommer vara ihopbundet och insmetat tillsammans med det gröna. Och i efterbearbetningen kommer det vara i princip omöjligt att få ut det därifrån och få en klar och fin bild utav det rosa och det lila. Så här måste du ha en väldigt, väldigt kort slutartid så att din kamera registrerar även det rosa och det lila under den större delen av slutartiden och inte att den spelar in 90% grön under den öppna tiden. Så här är det jätteviktigt, en kort slutartid. Så ska man sammanfatta det hela, så finns det tyvärr ingen riktigt bra universal inställning för att fota norrsken. Skulle jag rekommendera er en inställning så skulle jag i de flesta fall rent av lura er. Utan enda sättet att göra det är att lära sig att läsa av norrskenet just nu i denna stund. Hur starkt är det? Vilka färger kan jag se? Och hur snabbt rör det sig? Sen är det enda man kan göra att gå ut och träna. Och tänk som jag gick igenom i de olika scenarierna, att oavsett om norrskenet står still, rör sig lite grann eller rör sig jättemycket och är jättestarkt, så är det hela tiden i min mening slutartiden som är det absolut mest avgörande. Tänk slutartid i alla lägen. Fota med största möjliga bländare, tänk slutartid och slutligen kompensera med ISO. Och du kommer lyckas få otroligt bra bilder på norrsken.
Ge det bara lite tid och gå ut och träna. Och återigen, jag önskar att det fanns en universell inställning jag kunde dela med mig av. Men när jag är ute och fotar norrsken till exempel, tar jag 10 bilder på norrsken efter varann, så kommer jag ha 10 olika inställningar. Jag fotar sällan och aldrig flera bilder i en serie med samma inställningar. För norrskenet ändrar styrka och ändrar rörelsemönster hela tiden. Och sen finns det då en till sak som bör nämnas, en till parameter vi kan spela med. Och det är ju vitbalansen. Och varför jag inte nämnde det här från början när jag gick igenom de tre viktigaste parametrarna är för att idag kan vi fota i två lägen. Vi kan fota och spara våra bilder som en JPEG eller vi kan spara våra bilder som en RAW-fil. Sparar vi våra bilder som en JPEG, vilket jag inte rekommenderar när man fotar norrsken, då är vitbalansen ganska viktig för att du måste ha en korrekt vitbalans redan vid själva fototillfället. Fotar du i RAW-format så är vitbalansen ganska oviktig för du måste ändå processa din bild i en efterbearbetningsprogram och då kan du justera vitbalansen i efterhand. Men generellt sett så kan jag säga att en rätt vitbalans för norrsken kan vara allting från 2800 upp till strax över 4000. Det som oftast är avgörande är hur mycket månsken vi har och om vi har ett varmt eller ett kallt naturligt ljus på himlen. Så generellt så runt 3400 brukar vara ganska rätt, plus minus några hundra beroende på om vi har månsken eller inte. Och sist men inte minst så har vi en till viktig sak och det är ju fokusen. Vad ska man fokusera på och hur ska man fokusera? Och där är mitt råd. Använd alltid manuell fokus och i de allra flesta fall sätt fokusen på stjärnorna. Här säger många att man kan vrida objektivet, att man kan vrida det tills man ser att man har fokusen på oändligheten. Det finns ofta en symbol där. Men det stämmer inte. Det stämmer verkligen inte. För att få fokusen på stjärnorna så måste du titta noga i sökaren och sakta vrida på fokusringen. Och oftast hamnar du rätt om du fokuserar på oändligheten och sen backar du sakta tillbaks tills du ser att stjärnorna blir så små som möjliga på himlen när du tittar i sökaren. Då har du fokusen på stjärnorna. Och stjärnorna är lite grann som det mänskliga ögat. Om stjärnorna är skarp så gör det ingenting om träd eller någonting annat som är lite mer i förgrunden blir lite oskarp. Huvudsaken är att stjärnorna är skarp. Det skapar oftast bäst balans i en bild. Sen om du fotar till exempel ett objekt som du har väldigt nära dig eller du fotar en människa eller ett djur framför norrskenet, då måste ju fokusen självklart vara på dem. Men i de flesta andra fall fokusera på stjärnorna. Så då har vi gått igenom lite grann hur jag tänker när jag fotar norrsken och hur jag tänker när jag ska försöka klura ut vilka är de bästa inställningarna. Så ut och träna, ta bilder och dela gärna med er av de bilderna ni får. Sen vill jag också säga att det kommer komma två stycken till videos efter den här och jag tror jag kommer göra även dem på svenska om intresset finns. Nästa video kommer handla om kamerautrustning, vilken utrustning krävs för att fota norrsken. Och sen kommer det komma en video som kommer handla om norrsken i allmänhet och jag kommer även gå igenom hur man tyder all den olika mängd data som finns att tillgå från alla dessa appar och prognoser som numera finns. Så ut och fota norrsken, lycka till och stort tack för mig!